Jag brukar ju köra 10 minuter om dagen i alla fall för att hålla igång. Alltså få till rycket i handleden. Brevbärare har ett förtroende tror jag som inte andra yrkesgrupper har faktiskt. Hur länge har du jobbat på posten? Alltså jag jobbar inte på posten. Jag förstår inte vad du menar riktigt. Nej, jag vill inte mer. Du får stänga av den här. Jag ska söka till posten, så är det. Jag ska söka. Vet du vad bläckfisk är för djur? Det heter ju bläckfisk. Men det är faktiskt ingen fisk. Det är ett blötdjur. Jag ska hämta elgitarren. Så det blir lite rock'n'roll. I'd like to be under the sea in octopus's garden the shape he let us in knows where we've been they'll hide away beneath. Alltså om du kunde sluta, alltså försök inte smacka så därför att det låter ganska mycket i mikrofonen. Så... Ja, mitt namn är Stefan. Och man kan nog kalla mig för en aspirerande författare. Ja. Filmar ni eller? Ja, jag håller på att spela in en dokumentär. Jaha. Vi sågs där på posten igår ju, med jobbet. Fick du det eller? Ja. Stefan? Stefan? Är han borta eller? Han snackar så jävla mycket skit alltså. Vad var det där då? Jag vet inte, alltså... Han snackar skit. Han har gått där. Jag är helt säker. Varför skulle jag söka på posten? Varför skulle jag söka jobb där? Ha? Varför skulle jag söka jobb på posten? På riktigt? Ha? Hur fan kan man säga så till en annan människa? Jag ska bli författare. Det är en jävla skillnad mot att jobba på posten. Det är en jättestor skillnad. Jävla grannjävel alltså. Han står och ljuger i hissen. Eller hur? Märkte du det? Att man kan se på folk när de ljuger. Ursäkta? Tjena. Ja. Tjena, vi träffades där uppe i hissen. Ja, filmar du nu eller? Ja, precis. Vi Ja. håller på att göra en dokumentär. Är det okej med att ställa några frågor? Ja, jag vill bara snygga till mig lite. Kammarteet lite, du vet. Lite snygg. Ja, visst. Gör du det? Ja. Det där hissen. Du sa att han killen i hissen, att han hade varit på posten. Ja. Vad gjorde han där? Ja, han sökte ju ett jobb där då. Jag jobbar ju där så ville han också göra det då. Ja, okej. För han säger nämligen att han inte har sökt på posten. Ja, nej, men det var han. Är du helt säker? Ja, jo, det var han. Han hade lite längre hår så, men han ville klippa sig. Så att, men det var han. Det var det. Ja, okej. Ja, men tack så mycket. Ja, tack så mycket. Du får ha det så bra. Ja. Hej då. Ja, men vi är inte här för att prata om mitt författarskap, så får det vara alltså. Ja, okej. Ja, du ska bli författare nu alltså? Det stämmer. Ja, man skulle kunna beskriva mitt författarskap som, eller jämföra det med boxning. Du vet att träna boxning. Man står och slår. Skriva är samma sak. Det gäller att ha fasta rutiner och skriva. Skulle du kunna läsa upp någonting som du har skrivit? Absolut. Han kom som ett yrväder en aprilafton och hade ett Höganäskrus i svångrem om halsen. Klara och Lotten vore inne med skötekan att hämta honom på Dalarö brygga. Men det dröjde evigheter innan de kom i båt. De skulle till handelsman och ha en tunna kära och på apoteket och hämta gråsalva åt grisen. Och så skulle de på posten och få ett frimärke
Och så skulle de ner till Fia Lövström i kroken och låna tuppen mot ett halvpund småtärna till notbygget. Och sist hade de hamnat på gästgivaregården, där Karlsson bjöd på kaffe med dopp. Och så kom det äntligen i båt. Men Karlsson ville styra, och det kunde han inte. Han hade aldrig sett en råseglare förr, och därför skrek han att de skulle hissa Focken, som inte fanns. Stefan, alltså, jag är ledsen att avbryta det, men det där låter väldigt bekant. Alltså, Ja, det är ingen som har läst det här än. för att det låter väldigt mycket som Hemsöborna. Ja, okej, det är så. Det. Vi kan läsa. Ja, men jag kan läsa det jag har skrivit då istället. Det här är poesi, det här är mer av en dikt. Jag skulle be mina vänner komma och se en bläckfiskträdgård med mig. Jag skulle vilja vara under havet i en bläckfiskträdgård i skuggan. Han hade släppt oss in, vet vad vi har varit, i hans bläckfiskträdgård i skuggan. Jag skulle be mina vänner komma. Ringer det här? Ska vi se. Slå på högtalaren så du kan höra. Ja, det är Stefan. Ja, hej Stefan, det här var Anna Karlsson från Bokförlaget. Den här diktsamlingen du har skrivit, Bläckfiskens trädgård och andra dikter. Ja. Jag brukar inte ringa upp folk så här. Ja, okej. Jag hoppas kunna göra dig en god gärning. Ja. Jag måste få veta, varför har du skrivit det här, Stefan? Vad jag skrev, ja. Jag kände att jag hade den här poesin inom mig. Och då tänkte jag att jag vill få ut det. Du hade det inom dig? Har man poesi inom sig så tycker jag väl att det ska få komma ut. Stefan, Mm. hur kommer det sig då att en av de här dikterna är en direkt översättning från Beatles låt Octopus Garden? Nej. Det där har jag fått om bakfoten. Det har jag tyvärr inte. Jag testade att lista in då texten här i Google Translate och fick ett identiskt utfall. Nej. Det där måste du ha missförstått i så fall. Det tror jag. Att den är väldigt lik någon annan. Ja, det var Ringo som skrev Octopus Garden. Som du sedan översatt. Nej, jag har inte gjort det. Som sagt, jag har inte tid med det här egentligen, Stefan. Men jag vill ändå försäkra mig om att du aldrig mer skriver något. Ja, du kan ju skriva, Stefan. Sök ett vanligt jobb. Gör något annat i livet. Stefan, jag säger verkligen här för jag vill göra dig en tjänst. Och... Du var på posten eller? Gör inte. Fick du det? Fick du på posten? Jag var på posten. Fick du det? Fick du på posten? Fick du på posten? Jag var på posten. Jag var på posten. Stefan. He let us in, knows where we've been, a little hard way beneath the waves. To come and see an octopus is guarding with me. I'd like to be under the sea. An octopus is garden in the shade. He'd let us in. He'd let us in. He'd let us in. Knows where we've been. This octopus's garden in the shade.